Ny dag här i underbara Sandnes. Fint väder, lite kyligare. Och fan, känns som jag börjar varje avsnitt med en väderleksrapport över vädret här i Sandnes. Men det händer inte så mycket mer annars. Förutom ledandet, skiten, trapporna. Blev gjorda i morse, som vanligt. Looken var helt okej, okay. Fin idag tyckte jag. Utifrån min egen bedömning. Jag hade inte en formcheck med Joakim, men jag bara tog en liten titt själv. Och ser bra ut. Vikten är stabil och fin. Så happy life, happy days. Nu är det leg day. Så nu kör vi, häng med. Det kommer bli, jag har lite tanke hur det kommer bli. Vi ska försöka använda oss av lite band. High reps som vanligt, supersets och allt sånt där. Så vi får se, vi är alltid begränsade över hur mycket folk är på gymmet och hur vi kan hoppa fram och tillbaka. Men så här tid på morgonen brukar bli okej. Så vi får se vad vi hittar på idag.
Dagens pass. Veckans andra benpass. Klar. Fått in mig heroin. Nu ska vi bara byta om. Och så ut och äta. Som ni kan se på träningen. Så på vissa övningar här. Där jag liksom försöker aktivera rumpa och baksida lår. Så har jag inte så stor rörelsemönster. Så som man kan ha lärt sig. Eller vad som är det klassiska. Och det beror helt enkelt på att så som jag har lärt mig genom min utbildning och biomekanik och så, liksom, plus en erfarenhet, så är det faktiskt så, har jag märkt, att du kan inte aktivera glutsen och baksida lår mer än vad din bäckenmobilitet tillåter dig. Alltså, inte höften, för många tror att höften är det som sitter vid sidan, men det är inte, höften sitter liksom framför, den sitter på bäckenet. Bäckenet är det benet som går ut med sidorna. Hur mycket den klarar av att tilta framåt och bakåt, det är det som bestämmer liksom hur stor rörelseomfång du kan ha på till exempel raka marklyft, eller som ni såg idag jag körde med hantlar. Det kan också ha att göra med hur långt ner ni kommer ner när ni kör benpress. Och så vidare och så vidare. Så nästa gång ni ska ta den här rumpa, baksida lår, tänk på det där. Och som regel, liksom, börjar ni känna att ni får pump i ryggen, då är det ju antagligen för att ni belastar den delen lite för mycket. Att den tar över liksom rörelsen. Så undvik rörelsen i lumbalryggen, som det heter, som är ländryggen. Och istället fokusera på att röra bäckenet. Det är dagens tips. Och nu går vi och äter. Där var denna onsdag klar. Cardion är klar nu. Ska vi hem och äta. Njuta av inga kolhydrater, men det blir åtminstone en kyckling och lite ägg och lite senap kan jag på. Mums, mums. En dag klar. Jobb idag. Patienter som vanligt. Skicka upplägg. Svar på frågor, svar på mail. Idag fixar jag också klart allt som har med resan att göra till USA. Ni vet, om man ska resa till USA så måste man ha ett visst visum och ESTA och allt det där. Allt sånt är klart idag. Så jag är redo att åka till USA. Tänk att det enda som behövs är att datumet ska komma. Och hur jag ska komma i form också. Men sen är det bara att sätta sig på flyget och njuta. Väldigt god nyhet som jag också fick idag. Det är faktiskt att min pappa fick visum till USA, så han kommer att komma och se mig tävla också för första gången. Jag har inte träffat pappsen nu på 8 år någonting. Så det är fan stort alltså. Och han kommer att se mig tävla också. Så nu är det fan inga jävla ursäkter, nu är det bara att köra. Bara köra liksom. Ge mig inte allt för att fan inte dyka upp med en halvmedioker paket. Det går ju inte. Precis som min morbror ska se mig tävla första gången. Och han är ju liksom anledningen till att varför jag började tävla. Plus resten av familjen och så. Som har fått höra liksom att jag råkar ha en liten talang för det här. Men de förstår inte riktigt, som behöver se mig egna ögon. Så no pressure. Men det är bra med lite press. Press gör oss bättre. Tänk på det. Så tills imorgon. Peace out.